fan kan jag... Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video här på min kanal. Jag ska heta Ola Conny, jag ska vara 200 meter svensk. Lång. Jag ska vara född 1990 och jag ska vara av... Va? Finns det bara... Det finns bara två år... Det finns bara 2 år sedan, vad är det jag bor? Nu har jag en tjock vit gubbe här alltså. Han måste ha shorts på sig. Alltså, nej, det kommer att så att jag var... Att jag var tjockfull i gubbe. Men kanske det gör det. Nej! Oj, ta det lugnt. Det är bara ett fel. Nu är jag på arbetsförmedlingen. Jag ska vara bensintillverkare, kan man vara. Fyra. Jag ska vara reporter. Nu är jag reporter. Jag rapporterar från arbetsförmedlingen. Det är så att det är väldigt många som söker jobb just nu. Det är inte riktigt så att det går att få tag i jobb. Det finns ju så mycket bilar i staden eller för den delen. Jag tycker det är viktigt. Sluta nu, Linus. Jag får ont i öronen. Vad kostar det? Jävla vad dyrt. När Vidal går på vad Lidl. Vad kostar det? 20 kronor. Jävla vad dyrt. Jag har inte mycket, jag hade nästa råd med en A-traktor. Nästa? Ofta. Du får köpa en B-traktor om du inte har råd. Skojar du? Nu står det att jag... Var det dig jag slår skiten ur eller? Nej. Förmodligen. Jag kan köpa en ostsmörgås, en ramer alltså. Hello? Är det du som är bilförsäljare? Hello? Är det du som är bilförsäljare? Nej, vad fan, det är jag man. Ey, vänta, han som står där, det är han jag slog, jag trodde det var du. Ey, nu är det någon här. Nu är det en tjockfet bil här. Jag kanske har som en bilförsäljare. Ey, är det du som är bilförsäljare? Han rattar in bilen i huset. Ja. Kan du sälja en bil till mig? Eller börja med att lova. Men varannan har vi skrivit OOC. Köp det då. Jag förstår inte hur du snackar om. Jag är jultomten, mannen. I'm so fresh, you can suck my neck. Jag vill köpa en bil alltså. Det blir ingen bil. Nej, en A-traktor. What? Nu åker vidare iväg här med två grabbar. Nej, vidare som jag tänkte. NANI? OMAE WA MO SHINDEIRU. Jag drar nu. Slå mig inte! Slå mig inte! Ey, spring åt andra hållet så jag börjar se gangar vi alltså. Jag kommer bakom mig. Bakom nu typ, du ser mig här. Ja. Tja! Precis, brorsan! Ey, nej! Jag ska bara... Välkommen till Husby, bra! Välkommen till Husby, bra! Ja. Välkommen till Husby, bra! Ey, Aina! Nej, det är Aina, ja. Hej, polisen! Polisen! Misstänker de oss nu för mordförsök? Polisen! Hej, polisen! Hej, polisen! God dagens! Hallå, polisen! Bara, så att du inte kan hoppa in. Gris f***! Sen, vi kan backa in. Nej, jag sitter på den här jävla trucken nu. Men det sitter ju man i den här, eller? Kommer inte att slåss med varandra, bre. Ja, jag tänkte se om vi kunde... Oj! Fixa någon bil. Han vill inte slåss. Han kör nu då. Haga nu. Kör! Kom då! Ta den! Kom och ta den! Äppel! Äppel! Fan! Är det någon bil, eller? Jag tar motorcykeln! Jo! Han bara... Det är ju Abdi här alltså, han tror han kan bara... Fetglömt! Tog han dig också, han var fin! Fetglömt!